Det är gäddfrossa, Marco. Ja. Det är gäddfrossa. Titta hur det ligger. Nej, den är tjock. Ja, det är fint. Hur mycket vägen tror du? Det är en spänning från att man liksom till att draget landar i vattnet tills att det är tillbaka i båten. Mm. Eller hur, Tony Montana? Jo, men Tony Montana. Ja, men så är det. Sen blir det blir lite sjukt för det, alltså, poppen blir ju jagad. Alltså instinktivt så börjar man ju påveva fortare. Alltså det gäller ju att hitta rätt timing där. Men det har Marco gjort klockan. Ja, uppfunnit double tap. Ja. Och det är ett resultat, för jag tror att jag leder faktiskt. Ja. Har inte jag fyra gäddor? Ja. Ja. Fyra eller fem. Och en abborre på 720 gram. Ja, som vi inte orkade filma. Ja, just det. Så kan det vara ibland. Så är det. Double tap. Double tap. Filma double okay. Tap. Är med? Det ser ut som en skadad fisk. Jag drar. Marco. Ja, det smakar sushi. Det är kul på popper. Fantastiskt. Abu popper. Ja. Glöm inte, det är viktigt att det är Abu popper. Okej, okay. Abu. Gotcha. Nu får du simma tillbaka. Hej då! Yeah! Ja, vad nice. I fan. Vi har precis börjat. Ja. Jag vill aldrig åka hem. Jag kanske säljer in min spelning imorgon bitti. Eller imorgon bitti, jag säljer min spelning imorgon. Okej! Ja, det tar till. Som Tony Montana fick sin 10,3 kilos gädda. Så att det är våran gädda. Japp. Och även din, Johan, lite grann. Tack, tack, tack. Ja, det var ju en klockren landning där med... Ja. Ja, Johan kämpade. Ja, det var... Jag skulle aldrig våga sätta ner min hand där. Jo, ja, du kommer dit. Du kommer livrädd, dit. Livrädd. Du kommer dit. Jag är rädd. Kommer du ihåg innan vi åkte hit, då var du ingen gäddfiskare heller. Nu är det andra du gör här bara. Nu ska jag ta 12. Ska ta 12. Har du tänkt på det? Du har vänt. Jag har glömt bort det. Jag har svikit abborren. Jag är otrogen. Ja. Det var därför jag kom hit, för att vi vill ha abborren. Och det enda jag vill ha är gädda. Nu har du tvärvänt. Ja. Härligt. Och sätta handen in i munnen på den. Jajamän. Och bara stora... vissa skakar. Nej, inte rädd för det. Vilken jävla gädda! Abupopper! Helvete! Fy fan!
Fan. Hur stor fisk nu, Marco? Jag vet. Jag är glad. Det är färs nu. Där ja, bra. Du ser till att du inte spänna den rakt upp sådär, Marco, utan att du liksom lägger den lite på sidan. Vad fan ska jag göra? Ja, det är lugnt. Sådär, det är lugnt. Okej, ta bort åran, jag tänker bara hålla så här. Ja, bra, Marco. Du drillar den bra. Oj, det är färs. Han kommer aldrig. Jag sätter in handen. Vart? Skakar. Det var bort här. Man tar bort. Där nyper det. Så. Fy fan. Men den är tjock. Ja, det är fin, Mark. Hur mycket vägen tror du? Ja, det är en 8, tror jag. 8,5. Ta en bild med din mobil. Ja, här fick jag en fet gädda nu. Jag är chockad. Jag tror att det här är personbästa för att jag börjar få lite mjölksyra i armarna. Det väger för mycket. Den är fantastisk. Den tittar på mig och är väldigt arg. Sjuk fisk. Den är skitsnygg. Är du skakig, Marco? Ja, jag är helt förstörd. Jag vet inte fiskarna mer. Jag är klar. Du skötte det bra. Ja, för fan. Det blev pers på gädda. Får vi höra vad du vägde nu då? 8,3. Och den simmar iväg glatt, vi tappar den lite i releasen. Ja, precis. Jag var dålig på att lägga ut den, men vi tog upp den och sen drog den. Hon men drog iväg. Vad sa du? Ja, hon drog iväg fint. Ja, hon drog iväg fint. Marco, det här med gädda nu då, är det kul att fiska gädda eller inte? Gädda är extremt kul att fiska, det är häftigt. Men jag kan säga att helt allvarligt, det här med själva att ta gällgreppet och hålla i den och den börjar sprattla, det är läskigt. Alltså, det gick jättebra nu. Ja, absolut. Men det är ändå mäktiga, stora, starka djur. Så att jag har extrem respekt för dem. Ja, det är bra. Och sen det viktigaste är att hon mår bra och fick simma iväg och sådär. Men det så man får försöka göra det här med vägningen och allting ganska fort. Men det är fortfarande, jag är ju rädd hela tiden. Mm. Och det ska jag vara, för det, ja. Men det gick bra. Det gick skitbra, det gick jättebra. Du tog fighten, du låg ju och fightade och hade en showa. Jag gjorde det, eller? Vilken scenar var då? Filma mig, ja, filma mig, jag ligger. Jag bara, nej, jag vill filma fisken. Fan, det är flams och trams kvalificerat det här avsnittet. Nej, jag är skakig. Jag ser, du skakar. Ja, det är nästan så här panikchockat att jag börjar frysa lite grann. Oh. Nej, det var en stadig fyra. Ja, fy fan. Nej, du skötte det klockrent. Ja, jävlar. Och så blir det här lilla halvkaoset också. Ja. Alltså, det hör till, ja, eller? Men alltså, det, ja. Även fast man har fått något så här förbi. Får vi läsa om det i detalj på Marcos blogg. Och nu ska vi smacka bilden på Kanal Gratis också. Ja, man, respect, man. Fan vad roligt. Ah, shit. Vad fan? Vad ska vi göra nu? Är vi nästan klar. Ja, du har fått pers på borre och pers på gädda idag. Kolla vad glad han är. Nej, fy fan, fantastiskt. Jävlar, vilken gädda det var. Fy fan. Vi tar en till. Det är fortfarande ljus. Det är gäddfrossa, Marco. Ja. Det är gäddfrossa. Alla har vi varit där. Alla har vi varit där. Sjukt. Men det är det här som är tjusning med allting. Det plötsligt händer det. Läskigt fan alltså, det är... Ja. Jag måste bli mer bestämbar när jag håller i fisken. Ja, men det... Det är svårt att veta också. Okej, sen står fisk, hur mycket sprattlar den? Okej, sen så åkte jag ur greppet och sådär, men det var fan. Men kroppen skriker ju att den är inte bra. Släpp för fan. Det är inte bra. Nej. Vi fiskar med. Nej, jag är klar. Alltså om inte om ni vill fiska med. Nej. Det var alltså det. Man kan inte åka hem när jag säger. Eller så åker vi in och så bjuder jag på middag. Vad jävlar. Det var skitcoolt.
Men vad fan, man måste vara erfaren alltså, om man sitter i en båt, alltså, om jag ska vara där själv, varför fan ska jag kunna få åt kroken och ja. Alltså att fan det är ja. Tänk dig Fransson och alla dina duktiga kompisar på Abu Klas allihopa som landar sådana här monster ensamma.